Tack, så jag ska prata om det här nya Impact Innovation. Det är ett projekt som har utvecklats under ett par år nu. Och nu kommer vi till skott och lanserar en utlysning. Så det finns en utlysningstext att titta på. Men jag ska berätta lite grann om syftet generellt sett med Impact och sen gå in på själva erbjudandet. Just det, fel. Så var det. Så vi kallar det här för Sveriges innovationssatsning för 2030-talet. Och det är då vi syftar på en långsiktig kraftsamling som strategiska innovationsprogrammen. Där aktörer från näringsliv, akademi, offentlig sektor och civilsamhälle engageras för att lösa de globala samhällsutmaningarna. Och det här är en vidare utveckling av nuvarande strategiska innovationsprogram. Och det kom då som ett regeringsuppdrag att de här programmen skulle utvecklas till någonting nytt. Till Energimyndigheten, Formas och Vinnova. Så det här är en gemensam satsning på nytt då. Det syftar till att etablera färre men större program med större kraft. Som inför nya arbetssätt och samarbeten. Och som har ännu mer ambitiösa och djärva mål. Så vi pratar mycket om samhällsutmaningar och speciellt med Impact så försöker vi titta på de som är mer komplexa. Det är utmaningar som inte en aktör, en bransch eller för den delen inte ens en sektor själv kan klara av att lösa. Det räcker inte med forskning och innovationsfinansiering bara eller enskilda insatser för nya produkter och tjänster, utan det krävs ett nytt tänk för att ställa om hela system och ta stora kliv mot hållbarhet. Så därför ska de här programmen fokusera och driva någonting som vi kallar för systeminnovation. Och det är någonting som är nytt då jämfört med strategiska innovationsprogrammen. Och vad handlar det om? Jag kommer inte hinna gå igenom det i detalj. Jag är ingen expert själv, men det handlar dels om att man har olika perspektiv som man jobbar med parallellt. Det kan vara tekniska lösningar, men det är också arbetssätt. Det kan vara regelverk. Det kan vara infrastruktur. Det kan vara kulturbeteenden. Och mera. Och det gäller att man kan mobilisera aktörer som representerar de här olika perspektiv för omställning. Att man koordinerar aktiviteter och insatser för det. Att man lär sig och experimenterar inom det. För det är inte så att man sitter då med svaren från början, utan det gäller att upptäcka dem på vägen. Så det som är så viktigt här är att få till ett samspel. Ett konstruktivt samspel mellan de här olika aktörerna som ska vara med för att driva den här omställningen. Det övergripande syftet med Impact är att accelerera hållbar omställning för global konkurrenskraft och samhällsnytta. Och vi menar att hållbar omställning är en grund för konkurrenskraft och samhällsnytta. Så det är mottot. Accelerera hållbar omställning för global konkurrenskraft. Vi har haft några generationer av olika forskning- och innovationsprogram. Det fanns branschprogram på 90-talet. Sen kom de strategiska innovationsprogrammen. Och nu är det dags då att ta steget mot Impact Innovation. Då. Och det vi syftar då på upp till 5 i den här omgången. Att vi ska kunna etablera eller finansiera etableringen av dem. Vad tar vi med oss från de nuvarande strategiska innovationsprogrammen? De har varit framgångsrika. Det är otroligt häftigt att se det som presenterades nyss med alla projekt och all den mobilisering som någonstans har redan skett. Så de uppnår mycket sitt syfte. Så aktörsdrivna program, det är kraftfullt för att mobilisera, för att engagera, för kraftsamling. Det ger stort engagemang och det är centralt i Impact Innovation. Vi har också sett att vi har ett gott samarbete alltså mellan finansierande myndigheter och programmen med mycket dialog för att forma insatser.
Det som är nu är att vi ser att det behövs en större ambition att transformera, att ställa om hela system för just det här att accelerera omställning. Det är mer och mer kännbart att det behövs, inte minst klimatet, men försörjningsfrihet och andra frågor. Det är också det vi ser, att ett behov att satsa mer på det internationella uppkopplingen, att det ska vara med från början för just att nå större genomslag och kunna också dra nytta av det som finns utomlands, lärdomar, spetskompetens och så vidare. Det kommer att vara annorlunda med utvärdering. Vi hade i strategiska innovationsprogrammen hade vi utvärderingar var tredje år. Det kommer att vara mer en kontinuerlig uppföljning. Och jag ska gå in mer på utvärdering sen. Så vi satsar mer på en kontinuerlig uppföljning och lärande. Och sen också på att ge programmen mer stöd. Allt från det här med systeminnovation och internationalisering med mera. Så det finns en riktning i den här satsningen. Och det är de här tre utmaningsområden skulle man kunna kalla dem. Produktion, konsumtion och värdekedjor inom planetens gränser. Attraktiva och välfungerande samhällen. God och jämlik hälsa. Och de här kommer då från dels ett arbete där vi tittar på våra regleringsbrev, våra regeringsuppdraget, men också rapporter och internationella överenskommelser, inte minst Agenda 2030. Så programmen kommer att behöva sikta på att bidra till dem. Här finns en illustration om som kanske hjälper att konkretisera vad de här programmen ska göra. Och mycket bygger på de strategiska innovationsprogrammen. Det är liknande upplägg. Så vi har ett program med sitt programkontor som siktar på de här, att bidra till de här utmaningarna. Det som är speciellt också då med Impact Innovation, det är de här vita rutorna, missions. Att det är ett arbetssätt som vi ser hjälper. Förlåt. Nu kanske ni hänger med. Missions, ja. Det var det jag var inne på. Så vi har programmen siktar på de här utmaningarna och med sina missions. Så just missions är ett arbetssätt som vi ser kan bidra till att driva systeminnovation. Som hjälper att kraftsamla kring ambitiösa och djärva mål. Vad är ett mission? Kort sagt, det är ett djärvt, inspirerande, mätbart mål, omställningsmål som ska uppnås inom en viss tidsperiod. Och det kräver att aktörer från olika sektorer, branscher och discipliner samlas kring dem. Nu ska jag klicka på riktigt. Här är en tidslinje för processen där vi är nu. Vi har lanserat utlysningen. Den kommer att öppna för ansökan från 12 april och den stänger 19 oktober. Det finns en mobiliseringsprocess som pågår nu som jag tänkte berätta lite mer om. Jag återkommer till den här. Vi ser att det finns just nu en många olika initiativ som är på gång, inte minst de här förberedelseprojekten som kanske några av er känner till. Och det är lite fragmenterat och tanken är att tratta ner det, att det ska mycket på, alltså, ansvaret ligger mycket hos programmen eller projekten själva att organisera sig och hitta varandra. Men vi ordnar också några konferenser och labbar för att hjälpa till i den här processen så att man ska kunna formera sig till större då konsortier, grupper som kan vara lämpliga för att driva ett sådant program. Och så har vi planerat några konferenser. Två har redan ägt rum, det var förra veckan i Stockholm, i Umeå och sen nästa vecka i Malmö. Sen nätverksträff och labbar och de här syftar till att hjälpa dels att nätverka, dels att förstå förväntningarna på programmen mer i detalj och också att förstå mer det här med systeminnovation och vad det skulle kunna betyda i praktiken.
Så nu ska jag berätta lite om själva erbjudandet. Vi syftar på att etablera 5 program. Det är det som är beroende på hur de ser ut. Upp till 3 program som ska vara långsiktiga, kraftsamlande, det jag nämnde precis, och accelerera hållbar omställning för global konkurrenskraft och samhällsnytta. Erbjudandet är öppet för alla, så det spelar ingen roll om man är med och driver ett förberedelseprojekt eller om man deltar eller om man inte deltar, så är det öppet för alla. Om vi går tillbaka till den här illustrationen, man tänker vad är ett program? Så vi tänker att det är ett program med en mission, någonting vi kallar för programinsatser, ett programkontor och sen ett aktör eller ett ekosystem av aktörer som ställer sig bakom programmet. Och det som är viktigt här är att vi ser den här programkontorfunktionen som den ledande funktionen. Och den är viktig för det här erbjudandet. För det är just det här erbjudandet, det är finansiering för det här koordinerande, mobiliserande funktionen, programkontoret, som utlysningen handlar om. Det som gäller programinsatser, det beslutar vi inte om i den här utlysningen. Men beroende på vilket programkontor som får starta och etablera sådant program, så kommer myndigheten att reservera en budget mellan 50 till 150 miljoner kronor per år per program, beroende på ambitionsnivå. Vi kommer att behöva att ansökan beskriver hypoteser om de här insatserna, men vi beslutar inte om dem. Det gäller finansiering av programkontor. Förlåt, alltså. Den hängde inte med. Så där var det programbeskrivningen och just det, den. 150 till 150 miljoner kronor per år och program. Så målgruppen, vilka är det vi tänker ska driva ett sådant programkontor? Det är viktigt att de har förmågan och kapacitet att driva programmet och att de kan mobilisera för uppsatt mission. Det är viktigt att de har ett tydligt förtroende från de här nätverks- eller ekosystemaktörer. Och det är de som vi ser lämnar in ansökan som representerar då programmet och alla aktörer som ställer sig bakom. Men den här utlysningen siktar sig också på aktören och ekosystemet som ska var bakom programförslaget, och det är de som ska vara relevanta och nödvändiga för uppsatt mission. De förväntar vi engagera sig i genomförandet av programmet, och de har då ett tydligt förtroende för programkontoret och de aktörer som ska driva. Så själva erbjudandet, det är en finansiering i 2 etapper. Första etapp 5 år, sen en utvärdering under år 5. Och sen, om det ser bra ut, en andra etapp. Ett cirka bidragsintervall för programkontoret är 5-10 miljoner kronor per år och programkontor. Och sen kommer vi använda innovationskluster som stödgrund som medger en sån typ av driftstöd långsiktigt i 10 år. Men medger maximalt 50% av stödberättigande kostnader. Det här gäller som sagt programkontoret. Tillbaka till tidslinjen, så utlysningen stänger. Nästan, jag lär mig nästan. Utlysningen stänger 19 oktober. Så, och programstart är i mars. Så beslut i februari nästa år. Här har vi lite kontaktuppgifter. Jag är säker att ni har frågor. Maila gärna impactinnovation@vinnova.se. Tack Anders. Nu hörs jag igen. Nej, nu. Så, tack Anders. Tack. Du får en applåd, men du får inte lämna scenen. Jag har faktiskt några minuter, så jag tänkte passa på. Vi ser att det blir förmodligen 5 program. Skulle du kunna säga vad de största skillnaderna är mellan det vi har idag och det vi förväntas få? Går du att säga någonting om? Ja, jag tror det här framförallt med missions och systeminnovation är en stor och viktig bit. Ja, den.
Det är det stora. Den skulle jag lyfta särskilt. Mm. Och sen så var du inne på det. Vad tar ni mer från de här programmen? Lars Inge var inne på det. Vi har ju fått, eller Metalliska material har ju fått jättefina recensioner i de här utvärderingarna. Inte recensioner, men utvärderingarna har visat att det har fungerat väldigt väl. Och du var inne på det. Aktörsdrivet är någonting som ni tar med. Finns det andra saker som ni liksom har plockat sådär russinen ur kakan från de 17? Det är, jag tror det kommer att bygga, alltså jag ser att de här programmen redan har mobiliserat för det som har åstadkommits. Så bara det är otroligt stort och det kan byggas för det här nästa steg. Men sen också tror jag det här dialogen och samarbetet, det kommer också vara, det kommer, jag nämnde någonting att mer stöd, men det gäller egentligen också mycket dialog. Det tror jag kommer att vara ännu mer och vi bygger på. Bra, det låter bra. Jag ska be Gert komma upp en liten sväng och medan han kommer upp på scenen så tänkte jag bara fråga, har du något tips till alla som sitter här och som följer oss digitalt nu när man har sett tidslinjen och så här, vad är det man ska satsa på just nu och arbeta med? Ja, det är mobiliseringsprocessen. Att vara med, delta, nätverka, förstå mer det här med mission, systeminnovation, vad betyder det för oss, för vår mission. Höra av sig till Anders om man har några fler frågor. Absolut. Bra, och du kan stanna kvar. Men Gert, jag tänkte bara, vi var inne på det och tittade tillbaka på tiden som har gått. Men nu när alla i publiken också har fått tagit del av vad Impact Innovation är. Du har ju följt liksom SIP 2.0, pratade vi om Impact Innovation som innan vi hade namnet. Hur har metallindustrin förberett sig, eller hur förbereder vi oss för detta? Vi pratar väldigt mycket om det här. Vi har ett förberedelseprojekt och vi kommer att både i direktintervjuer med företag och i workshops försöka förstå vad företagen tycker och vill. Samtidigt då som vi måste titta hur passar det till förutsättningarna i Impact Innovation. Det gäller ju att hitta ett överlapp där aktörerna tycker att det är någonting vi vill driva och Impact Innovation tycker att det är någonting vi bör driva. Om det finns en matchning där, då är det ju där vi vill vara. Och det, som sagt, vi har ju en open space-övning i eftermiddag. Och ni kommer, hoppas att ni kan skicka in egna teman till, på förslag på teman till i eftermiddag. För att där har ni alla möjlighet att tala om vad ni tycker och tänker kring hur vi ska arbeta framåt. Bra. Mer om open space inför kaffepausen, då kommer ni att få tydliga instruktioner vad ni ska göra. Bra dialog känns som det är någonting som att vi ska jobba med under den här första. Ja, Anders. Jag behöver gå, men jag har några kollegor som är här som ni kan prata med. Som kan räcka upp handen, kanske. Resa på sig till och med. Ja. Jättebra. Vad heter din kollega som står där? Ida. Ida, bra. Just det. Så nyp tag i Ida, ni som har frågat. Men då säger vi tack Anders och tack Gert. Och så ska vi gå vidare. Och en applåd. Tack.